Hejsan! Dags för en film om dihybrid nedärvning. Den vänder sig till årskurs 9. Genetik, och den vänder sig till er som vill fördjupa er lite utanför det som vi har pratat om, som har varit monohybrid nedärvning. Vi har tittat på en egenskap, till exempel gul ärta eller grön ärta. Eller vit blomma eller lila blomma. Och nu jamar katterna i bakgrunden. Passar ju bra när vi tittar på den här. Som är dihybrid nedärvning. Och då är det två egenskaper vi tittar på. Vi tittar på kattens pälsfärg. Och vi tittar på kattens svans. Och jag har inte skrivit ut vilken genotyp föräldrarna har här. Och det är det första vi ska lista ut genom att titta på avkomman. Alltså vilka kattungar de får. Och det är generation F1 här. De får 4 kattungar. Och då ser man ganska tydligt att den bruna pälsfärgen dominerar. Så den måste vara dominant. Stort B skriver vi den som. Den är dominant. Och då betyder det att den vita pälsfärgen här är recessiv. För inga kattungar har den. Och det skriver vi med litet B. När det gäller svansen så är det annorlunda. Det är inte den här föräldern som bidrar med sin långa svans, utan det är den vita katten som bidrar med kort svans. Ni ser att samtliga 4 kattungar har kort svans. Kort svans måste alltså vara dominant, stort S. Och då måste den långa svansen som den här katten har vara recessivt, litet S. Så nu har vi rätt ut det, och om vi ritar ett korsningsschema på det här. Ja, så här ser föräldrarnas genotyp ut. Det kan vi diskutera först då. De måste ha det här. För den här katten måste vara homozygot med 2 stora anlag. Om den skulle ha ett recessivt anlag här. Så skulle inte alla kattungarna i generation F1 få kort svans. Alla fick ju det. Så den måste bidra med 2 stora S. Och den här kan inte ha något stort S alls, eftersom om den skulle haft det skulle den haft kort svans. Istället bidrar den med det dominanta anlaget brun pälsfärg, och den måste vara homozygot i det avseendet också. För om den skulle ha recessivt anlag så skulle det kunna bli en vit katt i F1-generationen, och det blev det inte. Så den måste vara homozygot. Och den här katten, för att överhuvudtaget vara vit, så måste den ha 2 recessiva anlag för vit pälsfärg. Annars kommer inte den färgen fram. Så det här är föräldrarnas genotyp, 100%. Och där får ni en sammanfattning på den vita katten. Och en sammanfattning på den bruna katten. Och i nästa bild här, då ser vi faktiskt vilket kön katterna har också. Det här, den vita katten i honan, för att jag ser det för att det är äggceller här. Och den bruna katten här har spermier, så det måste vara en hane. Och då ser ni, när det gäller könsceller så är det ju 1 av anlagen som går vidare. 1 stort S hit. Och 1 litet B. Och samma sak till den här, 1 stort S dit och 1 litet B. Eftersom det är en dihybrid korsning så tittar vi på 2 anlag. Så därför är det inte bara en bokstav som när vi tittade tidigare på monohybrid korsning. Och på den här sidan så är det ju samma sak. Då spermien ett stort, eller inte samma sak, men ett stort B som går vidare där och ett stort B. Och ett litet S och ett litet S. Så det är väldigt liten skillnad, eller ingen skillnad skulle jag säga, i könscellerna. Och det gör att de här ser väldigt lika ut. Och det gör också att det blir skillnad i deras genotyp. De här är heterozygoter, de har olika anlag. Stort S, litet S, litet B, stort B. Så alla de här katterna är heterozygoter, kattungarna. Och alla har den fenotypen att de har samma fenotyp. Alltså brun päls och kort svans. Och om vi ritar ett vanligt sånt där korsningsschema som ni är vana vid, så kommer det se ut så här. Här har vi könscellerna. En egenskap, den andra egenskapen. Och korsningsschemat ser då ut så. Och vi ser att samtliga i F1-generationen får brun pälsfärg och kort svans. Så det kanske inte var så spännande. Men vi ska låta de här katterna i den här generationen F1 korsa sig med varandra.
Och då har jag tagit två av de här kattungarna som är heterozygoter. Och det första man ska göra nu är att klura ut vad de kan få för olika typer av könsceller. Så om vi säger att den övre katten här är hanen, vilka spermier typ genotyp kan den få? Ja, den kan ju få till exempel ett stort S kan komma till den ena och ett stort B. Men det kan också bli ett stort S och ett litet B. Och ett litet S och ett stort B. Och slutligen ett litet S och ett litet B. Så fyra olika typer av spermier. De ser ut så där. Här har vi dem, könscellerna. Och honkatten kommer då få exakt samma äggceller. De kommer där. Okej. Det betyder att vi kan få lite olika genotyper här i bland de här ungarna. Det finns 16 olika möjligheter där, men många kommer vara väldigt lika. Och jag tänkte vi ska börja titta på de kattungarna som liknar sina föräldrar mest. Och det är ju de flesta kattungarna som kommer göra det. Och då är ju den bruna pälsfärgen dominant, stora ben. Så där är en spermie med stort B här. Och där, i den här raden ner, kommer det vara, ursäkta igen, brun pälsfärg. Samma sak här, det stort B, så det kommer vara brun pälsfärg från det här ägget. Och här, brun pälsfärg. Så det spelar ingen roll vad de andra bidrar med, för att det stora B är dominant. Så vi börjar med den här raden, och kommer kattungarna se ut så där. Alla fyra har brun päls och alla har också kort svans. Och det ser vi för att det är ett stort S i den här raden som dominerar. Om vi tittar neråt här så blir det stort S och stort B. Det betyder att här kommer också vara brun katt med kort svans. Har vi täckt upp alla sådana nu? De är ju väldigt lika sina föräldrar. 7 stycken kattungar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det finns faktiskt fler som har samma fenotyp som sina föräldrar. Här till exempel har vi ett stort B. Och sen måste vi, om den ska se exakt ut som sin förälder, då måste vi ha ett stort S, och det har vi inte. Så den här kommer vara brun men har en annan typ av svans. Nej, den kommer visst ha kort svans, för där har vi det. Så den här kommer ha se exakt ut som sina föräldrar, brun med kort svans. Här har vi ett stort B. Om vi går hit och där har vi ett stort S som är kort svans. Så där och där kommer det bli katter med brun päls och kort svans. Precis som de som jag tittat på. Ja. Har vi några mer stora ben? Nej, här var det tomt. Här är det små ben. Och här är stort S bara. Okej, vad kommer hända då? Om vi låter oss titta på den här. Då har vi ett litet B och ett litet B här. Så den här katten kommer bli vit. Hur är det med svansen då? Stort S. Ja, kort svans, vit katt. Finns det fler sådana? Ja, stort S. Vit. Det betyder att det är kort svans. Spelar ingen roll att det här är recessiva anlag. Den här kommer ha kort svans. Vilken pälsfärg? Ja, det är två recessiva anlag. Två små ben, så den kommer också bli vit. Här har vi ett stort S. Betyder att det här kommer bli en katt med kort svans. Färgen kommer bli vit eftersom det är litet B där och litet B där. Okej. De här kattungarna hade annan färg men samma svans som sina föräldrar. Hur ska vi få lång svans då? Ja, då gäller det att hitta recessiva anlag för svansen. Och det var ju litet S. Det har vi där. Vi har det där. Vi har ett litet S där och där. Betyder det att alla de här kommer få lång svans? Ja. Och färgen då? Ja, stort B där. Så den kommer bli en brun. Stort B där. Så den kommer också bli brun. Och den kommer bli brun. Så vi får 3 katter med lång svans och brun pälsfärg. Och då återstår den sista kattungen
som skiljer sig helt från sina föräldrar. Man kan tro att föräldrarna inte är föräldrar till den här katten, men det handlar ju om att det ligger dolt i generna, så föräldrarna till de här har de här anlagen. Den kommer alltså få, den har två små bokstäver här och två små där, så det kommer bli de recessiva anlagen som kommer fram. Lilla B och lilla B, det betyder vit katt. Litet S och litet S, det betyder lång svans. Så den kommer se ut så där. Okej, om vi då ska sammanfatta det här. Så ser det ut så här, hela korsningsschemat. Vi har föräldrarna här, parents generation P. Vi har F1 som alla var heterozygoter. Och alla såg likadana ut, samma fenotyp. Och sen korsade vi dem och då fick vi generation F2. Och då kom anlagen som vit färg tillbaka och lång svans tillbaka, för det låg dolt. För att sammanfatta det här så har vi alltså tittat på dihybridkorsning, där vi tittar på mer än en egenskap, i det här fallet pälsfärg och svans. Och sen kan man även titta på förhållande. I den här generationen är alla likadana, så det finns ingen skillnad, inget olika förhållanden. Men i den här så är det olika förhållanden, och det är det de här färgerna i bakgrunden visar. De flesta kattungar liknar sina föräldrar. De flesta är alltså bruna med kort svans. Det är 9 stycken sådana. Sen är det 3 kattungar som är vita med kort svans. Och 3 kattungar som är bruna med lång svans. Och slutligen en kattunge som är helt annorlunda, vit med lång svans. Och då blir förhållandet 9-3-3-1. Och det var allt jag ville säga med den här filmen. Hoppas att ni hade någon nytta av den. Vill ni läsa mer om det här med dihybrid nedärvning och genetik, Mendels genetik, så gör vi det i årskurs 9. Boken, läroboken, finns i Apple Books och heter Biologi 9. Och den handlar förutom om genetik och ärftlighetslära också om evolution. Tack för att ni tittade.